allesammans och välkomna till en ny video på min kanal. Och jag är så taggad för idag ska vi testa massor av nytt smink. Vi ska bland annat hoppa in i den här som så många av er har bett. Det här är nya, väldigt virala produkten ifrån NYX, deras Bare With Me Blur. Jag har också en, vad vi tror är en Charlotte Tilbury dupe. Jag har lite penslar från Real Technique som ni har bett om. Jag har också nya ögonskuggspaletter ifrån LO Cosmetics. Jag har också någonting helt nytt ifrån Smashbox som är deras Photo Finish Endurance Breathable Setting Spray. Och några ursöta små svampar från Makeup Store tillsammans med massa andra godingar. Jag hoppas att ni är taggade på dagens testa nytt sminkvideo. Och den här videon är i betalt reklamsamarbete med ingenting mindre än min favorit e-handel. Och det är nämligen Lyko. Ni vet att jag älskar att jobba med Lyko. Jag vet inte hur många månader vi har jobbat tillsammans. Det är min absolut favoritställe på hela internet att handla. De har bäst leverans, bäst kundtjänst och bäst sortiment. Och just nu så har de Club Week, vilket betyder att de har 20% på massor av sitt sortiment. Och då menar jag massor utav sitt sortiment på hemsidan. Och det gäller som sagt den här veckan på Club Week. Och jag tänkte då att vi skulle fira detta givetvis med att testa massa nya godingar. Om ni vill ha lite tips på vad ni kan köpa från Lyko så har jag oändligt många Lyko-videor på min kanal. Men idag ska vi alltså fokusera på smink som är nytt eller, ska man säga, något som jag inte har testat innan helt enkelt. Så vi kör en testa nytt smink och jag hoppas att ni är med, för nu kör vi. Jag glömde också helt bort att säga att vi ska testa den superdundervirala Mascara Gate mascaran. Det här är alltså Telescopic Lift ifrån L'Oreal. Och den här har ju varit otroligt kontroversiellt på TikTok. Det har varit så mycket drama runt den här, så den här ska vi testa idag. Jag har väldigt höga förhoppningar. Det som jag är mest taggad på är ju typ det vi ska börja med. Eller alltså, jag är taggad på allting. Men vi ska börja med ögonen. Och LO Cosmetics, som är ett av mina absoluta favoritsminkmärken, de har släppt en ny ögonskuggspalett. Och det här är alltså Blomma heter den, och det är en rosa dröm. Det här har min rosa klänning. Och jag är så taggad på att testa den här. Och vi ska då använda Real Techniques eye-grejer. Och jag har ingen ny ögonskuggsprimer, utan jag kör min vanliga. Finns ju att köpa på Lyko. Det är Gloss God, som är ett svenskt märke. Det här är deras That Biz. Och alltså, jag har inte testat några penslar från Real Techniques sedan tidernas begynnelse. Men jag tänkte att det kunde passa i den här videon bra. Det här är alltså ett Everyday Eye Essential Kit. Väldigt billigt. Jag beställde hem det nu för 300 kronor tror jag. Och jag gissar kanske, och jag är inte helt säker på att de här är nedsatta nu då när det är Club Week. Men ni ser ju här då hur det ser ut. Det ser nice ut. De ser väldigt fina ut. Som sagt, jag vet inte när jag använde en Real Techniques kit sist. Alltså, Makeup Stores svamp är ju enligt mig marknadens bästa svamp. Makeup Store, Lyko äger ju Makeup Store numera, om ni inte vet det. Och deras svampar är fantastiska. Och jag såg att de hade släppt nya svampar på hemsidan. Och jag trodde inte att alla skulle vara minisar, men det var det. Det här är alltså mini-svampar. Det finns färgglada. Det ser ut som deras vanliga stora svarta, fast i små då. Och så är det sådana med platt på sidan som ser ut, ja, men ni fattar med. Och jag tänker att jag går och blöter några så att vi kan lägga på concealer och så med dem i alla fall, för att få en feel om de känns likadana som likadana som tidigare svampar. Nu ska vi dock göra brynen först. Ni vet att min favoritbrynprodukt är Brow Game Instant Lift Wax. Och den här, eller The Pens, de är typ lika bra, är min absoluta favorit. Men jag har också använt otroligt många tuber utav NYX Brow Glue. Jag tycker att det här är ett så bra alternativ. Det här är ju då mer av ett, ni vet, ett gelé snarare än ett vax som sitter hela dagen. Och nu har de släppt med färg. Och det är alltså NYX The Brow Glue. Och jag köpte i dark brown. Lite osäker på om den är för mörk. Men låt oss testa. Jag ska bara komma in i den här lilla förpackningen. Förpackningen ser likadan ut, fast den har då inte en genomskinlig tub. Och jag tänker att jag har ganska mörka bryn. Jag har ju varit i Thailand precis nu. Jag har precis kommit hem. Det kommer vloggvecka. Men jag har lite så här konstiga, håret är lite missfärgat, därför jag har det uppsatt idag. Håret är lite missfärgat, brynen ser lite roliga ut, jag är solbränd. Jag blir inte mer solbränd än så här, ska jag säga, inte ens efter 2 veckor i Thailand, but I do have some color. Jag lägger i alla fall bara i den här nu, i hela brynet. Jag gillar att göra bryn med sån här typ av produkt allra först, innan någonting annat på ansiktet. Allting fäster mycket bättre då. Sen tar jag bara den här spullen är semi-ren och trycker upp det så här. Och sen kommer jag låta det att torka.
väldigt fin färg. Alltså nu blir det då lite grann på huden. Och det tar vi bort sen då. Men jag låter det där sitta. Oh, riktigt fin färg. Jag gillar de här produkterna som har färg i sig ändå. Om ni undrar här så brände jag med locktången tidigare idag. Goals. Jag sätter på den här och så ska vi se hur det ser ut. Fantastiska bryn om jag får säga det själv. Jag vet att smaken är som baken när det kommer till bryn alltså. Men jag gillar ju ett stort och mörkt bryn. Och det där ser fabulous ut. Precis lika fin formula som den ofärgade. Och det är inte alltid the case ska jag säga. Det är väldigt ofta det är stor skillnad. Så that's really nice. Jobbade precis och applicerade precis som originalfärgen. Nu då hoppar vi över till ögonen. Och där behöver jag en svamp. Så jag springer och blöter några sådana här makeup store svampar. Och den stora som jag ska använda till ansiktet sen. Och sen ska vi göra ögonen. Okej, för det första så blötte jag All I Am svampen. Det har blivit en av mina absoluta favoriter. Men min ultimata favoritsvamp är ju makeup stores svamp. Den svarta. Och finns ju vanligtvis på Lyko. Men den är alltid slutsåld. Kom igen Lyko, ge mig den. Men nu då, jag blötte en utav varje av svamparna. För det första ska den vara större än vad jag trodde. Riktigt bra storlek faktiskt. Bra när man vill ha en i handskas också. Den här är mjukast tycker jag, som är snedställd. Den här känns näst bäst. Den blåa är faktiskt riktigt bra. Och den här känns hårdast, men väldigt bra ändå tror jag. Så har jag lagt den, men jag ska testa lite då. Men jag tar på ögonskuggsbas i vanlig ordning. Samma som jag alltid använder som sagt. Och jag vill säga det nu också att min hud är lite sådär efter vi har varit utomlands. Den är, it's been better om vi säger så. Jag tar bara en annan lite plattare pensel för att jobba ute först. Nej men alltså min hud är lite så och mitt lock på den här sidan är, alltså mitt ögonlock är inte så. Mina eksem har ballat ur lite där. Jag tror jag tar den här lilla blåa faktiskt. Okej, den känns väldigt bra. Alltså makeup store gör otroligt bra svampar. Jag förväntar mig faktiskt ingenting annat. Väldigt trevlig. Ja, mina eksem kanske inte är så farliga. De känns kanske, eller ser mer känsliga ut för att vi har varit så mycket i solen. Men jag trodde att de var torrare än vad de var. Men som sagt, formulamässigt så titta på det här ögat. För att se hur ögonskuggan är. Jag älskar då LO Cosmetics, de här nya varianterna som de har börjat med. Alltså den här storleken på paletten som heter, eller är typ som en 9 pans palett. Jag tycker att de är, ja, de är så jävla vältänkta och svinfina verkligen. Jag har pillat den här lite, eller snarare min vän Emma var här hos mig igår och pillade lite den här. Jag har inte använt den dock. Det är framförallt den här som hon bara var så här. Oh, it's so pretty. Och jag tänker att jag ska göra någonting super pretty with it. Vi fokuserar då på Real Techniques-kittet här. Jag tror jag ska ta ut dem ur den här så vi slipper slåss med så vi slipper slåss med den här plasten under tiden vi håller på. Men i det här kittet då så är det en sån här hårdborste du kan kamma ut mascara med. Det är en eyelinerpensel, en liten fluffig, snedskuren, stor fluffig, väldigt stor och fluffig under ögat och så. Och en mellan stor och fluffig. En väldigt bra kombination. Vet du vad jag saknar den här direkt då? En helt platt pensel. Det kommer jag behöva komplettera till för att lägga skimmer om jag inte gör det med ögonen då. Eller med fingrarna då. But it's pretty. Jag gillar hur de känns i handen och så. Jag börjar med den här som heter Orchid. Åh, vilken fin färg. Den är lite mer, kolla vad fin. Den är lite mer rosa lila. Vad heter det? Är det ceris eller? Jag är lite dålig på de här kombofärgerna. Men jag kan säga direkt, jag känner LO Cosmetics formula så pass bra. Det här är deras magnifika vanliga matta formula som de har kört ett tag. Jag lägger den här i inre och yttre delen utav ögat. Sen tar jag den större fluffiga penseln i kittet. Och jag tror att jag tar den här som heter Peony, som är en väldigt ljus rosa. Den matchar faktiskt min klänning otroligt bra. Och sen så kommer jag tillsammans då. Sätter den här. Tillsammans då med de här att blända ytterkanten eller längst upp på de här. Tills jag har ett fint halo eye. Och kolla, den är bra rosa. Damn! Jag vet inte riktigt vad jag tycker om den här penseln om jag ska vara ärlig. Den är fin och så, den är lätt att hålla i, men den är lite kort i skaftet. Jag gillar ett litet längre skaft. Jag har pratat om det där tidigare. Och den är ganska styv i den här. Alltså den här är inte så flimsig. Så den flyttas inte jättebra. Kanske är det för att den är helt ny.
Nej, men kanske är det för att penseln är helt ny, att den inte liksom har mjuknat till sig lite. Det är väldigt vanligt. Men sen så tycker jag också, jag vet inte om jag ska jämföra med någonting. Du vet att till exempel en Sigma E40 är ju en av mina absolut mest använda penslar genom tiderna. Och om ni ser skillnaden, den är ganska liten för att vara en stor fluffig pensel. Vana antagligen, jag ska bara se hur det känns. Okej, jag släpper det där lite så länge, jag går över med E40. Vana, absolut. Vad man föredrar, kan bara du svara på, vad du föredrar liksom. Men jag gillar en stor fluffig, och de här är ju, mina Sigma penslar är ju otroligt använda. Alltså några av de här penslarna har jag haft i 10 år typ. Och även om jag i perioder går med olika borstmärken, så tycker jag verkligen att de är värda prislappen. Jag kan säga det, jag har en Sigma produkt, jag har deras puder som jag tänkte visa idag. Men Sigmas penslar är otroligt prisvärda. Som sagt, en del av de här penslarna har jag haft i 10 år. Och de är lika fina som den dagen jag började använda dem. Om inte finare, som sagt, för att de har blivit så mycket mer följsamma och fina. Jag såg för övrigt också att Hiccups penslar äntligen har kommit till Lyko. När jag satt och valde produkter för den här videon. Och det är väldigt roligt, jag älskar Hiccups penslar också. Nu så tar jag den här som heter Sweet Pea då. Som min vän Emma bara... Och den hade jag sett på henne då, på fingret bara. Så hon svartade den bara, att den här är så fin. Ja, jävlar. Det kunde man ju ante sig. Oj, oj, oj. Och den här lägger jag nu då bara i mitten. Och nu, jag gör den inte så, alltså den går ju att få så här, förstår ni? Bara boom. Men jag vill ha den liksom som en mjuk, ja, jag vill ha en ganska mjuk look liksom. Därför gör jag det gärna med pensel. Och liksom sveper ut det. Går in med pensel i kanterna, ni vet verkligen, gör någonting. Wow, wow. Okej, gillar ni rosa ögonskuggor hörni? Den, this is it. Alltså jag älskar LO Cosmetics, jag kan inte säga det nog alltså. Ja jävlar, vilken fin rosa. Lika fin palett som LO Cosmetics alltid pumpar ut. Och älskar ni rosa så kommer ni älska den här. Jag ser jättemycket fram emot att få gräva mer i den här lilla paletten när det kommer dit. Vi ska gå ifrån ögonen alldeles snart. Först så ska jag böja mina fransar och testa mascaran då. Och jag vet att den här får jag många frågor om. Jag tänkte att jag bara för att jag hade dem framme. Den ultimata favoritfransböjaren genom tiderna är Shiseido. Det är ett japanskt märke som är väldigt stort även här i väst, eller vad man ska säga. Men den här finns inte att få tag i längre. Den har varit utgående länge, många år. Och den har ändå gått att få tag i ibland på vissa ställen, på vissa counters, du vet, på NK typ. Men nu så går den inte att få tag i längre. Och sedan kanske ett halvår, ett år tillbaka så har jag hittat en ny favorit, jag vet inte exakt när. Och det är med samma märke, nämligen LO Cosmetics, och det är deras fransböjare. Och är det någonting, det här är en sån här typ av produkt, jävlar vilken skillnad det är från kategori till kategori, prisklass till prisklass. Alltså den här är fantastisk. Jag har sett också så många amerikanska influencers, TikTok-kändisar, you name it, som använder den här, med all rätt. Den är verkligen så bra. Så det här är den bästa fransböjaren tycker jag. Så jag tänker att jag kommer börja med att böja mina fransar. Och hur gör jag det? Jo, jag brukar klämma åt dem. Så jag klämmer åt dem i roten. 1, 2, 3. Väldigt försiktigt, jag sliter inte så hårt. Släpper helt. Så att jag inte sliter med någon. Och sen går jag ungefär halvvägs ut på fransen. Och böjer försiktigt några gånger. Inte hårt, alltså inte fullt liksom. Och inte våldsamt. Se till att det slipper. Se också till att själva fransböjaren är helt ren. Så att inte dina fransar fastnar och du bryter av dem. Och det gör jag. Jag är ganska dålig på att använda fransböjare. Men jag är duktigare på att inte använda lösögonfransar längre. Så, fransböjning. Ett absolut måste. Den här lilla busen då. Telescopic Lift ifrån L'Oreal. Jag har inte ens öppnat den. Oh my goodness. Alltså den här har ju blivit så jävla kultad redan. Hundratals videor, miljoner, kanske numera miljarder visningar på TikTok. Det är kaos, det är folk som ljuger, det är folk som älskar den, folk som hatar den. I don't know, men jag är så jävla taggad på att testa den. Det är alltså från märket L'Oreal och vi ska testa den. Den ser sjukt intressant ut. Jag undrar om jag ska... Om jag kan visa er så här old school YouTube. Men den är liksom platt och... Ja, jag tror jag borstar först. Okej. Okay. I don't know man. Jag tittar nästan alltid ner i en spegel. Jag tycker att det är lättast för att inte
klibba. Okej, nu kör vi första laget. Kom åt roten så mycket jag kan. Och jobbar utåt. Åh, jävlar! Oj, förlåt. Lyko. Alltså, ser ni de här fransarna? Alltså, jag har inte så jävla mycket frans att prata om, men det är jättefint. Det här är ett lager. Okej. Ursäkta, jag ska göra likadant på den andra sidan. Och sen ska vi se hur lager nummer två ser ut, om den då börjar klumpa sig. Ursäkta, jag vet inte när jag fick ett sånt här resultat av en mascara. Ni ser ju, det här är alltså ett lager. Jag ska låta dem torka lite till, sen ska vi gå in med lager nummer två. Okej, låt oss gå in med lager nummer två då och se hur mina fransar blir på det då. Jag gör precis samma sak. Jag använder inte den platta sidan så mycket, utan jag använder borsten och sen så bara trycker jag upp med den platta. Alltså, ursäkta, kolla mina fransar. Innan de torkar nu så tar jag det här verktyget ifrån Real Techniques. Jag har ett annat sånt här, men nu har jag ju ett nytt här. Och sen så bara, där jag tycker att det är lite spretigt, förstår ni? Så ser man till att det inte längre är det. Den här sidan blev jävligt bra faktiskt. Den här är lite sned dock. Jag undrar om jag har tagit sönder några fransar här på semestern. Okej, och tyvärr får ni ju inget wear test idag. Nu önskar jag nästan att jag hade gjort det. Men, alltså, min jetlag är ju unbelievable efter den här Thailandsresan. Så jag kan inte göra wear test just nu för att jag somnar var tredje timme typ. Men alltså, det här är något av det finaste sättet man ska iväg. Och det säger jag, när jag gör de här Lyko-videorna ska jag säga. Ni vet att jag älskar Lyko, det finns en anledning till varför jag har jobbat med dem så himla länge. Jag får välja själv vilka produkter jag ska lyfta. Jag får alltid liksom, jag får bara prata, alltså jag får prata om det jag vill på det sättet jag vill. Och det var liksom inte de som bad mig att prata om de här, utan jag valde själv att ha med den här. Och jävlar. Alltså, jag är fortfarande lite sugen på ett par fransar för att jag är ju jag. Men alltså, håller ni inte med om att det här är en väldigt fin mascara? Jag vill veta exakt vad ni tycker i kommentarsfältet. Men nu ska vi gå vidare till basen så att vi inte behöver vara här redan. Okej då, bara en liten Ardell-frans i kanten. Ah, det är något speciellt med lösögonfransar, men alltså wow, vilken mascara. Jag ser jättemycket fram emot att leka med den här mer och se om den är lika bra. Jag tänker att vi får göra något typ av wear test och se om den håller, för då kanske vi har en ny favorit. You guys know it. Ni vet ju dock att om ni vill ha en bra mascara som finns på Lyko, nu när de ändå har bra erbjudanden. De här är ju redan jättebilliga, typ 30-40 spänn, men det är Essence Lash Princess mascaror. Om ni bara vill ha, du vet, ett simpelt bra tips liksom. Nu ska vi gå vidare till basen. Jag har ingen primer, jag har dock återfuktat ansiktet och sådär, precis som vanligt innan den här videon. Men nu ska vi då äntligen testa NYX Blur. Jag fick beställa två färger eftersom jag är lite solbränd. Den här kommer vara för ljus och den här kommer vara för mörk. Så jag testar den här i alla fall, Light Neutral och 02 Fair. Så jag ska testa den här nu. Det här är alltså NYX Professional Makeup, deras nya bas. Och det här är alltså en färgad dagkräm med medium coverage och en matte blurred finish. Och jag är medveten om att jag är torr, jag gillar en lystrig finish nästan alltid för att jag är torr. Men med det sagt så, ibland så vill jag inte se ut som att jag har helt oljig liksom, utan jag vill ha en typ en natural finish. Ja, den här färgen hade kanske funkat för mig faktiskt, men jag tar lite utav den ljusa och blandar i. Ja, den ljusa var i alla fall alldeles för ljus, så det var ju tur att jag tog den mörka i alla fall i min kundkorg. Jag blandar ihop dem lite så här och lägger ut på mitt ansikte. Den här i alla fall verkar vara otroligt fin på oily skin och combination skin. Jag vet inte riktigt hur mycket jag tog där, men det blir bra. Jag applicerar den här med All I Am-svampen. Finns ju såklart på Lyko, och jag testade den här första gången tror jag i en Lyko-video. Men alltså jävla vad jag tycker om den här. Den är så mjuk. Alltså det är en av de mjukaste svamparna som jag någonsin har testat. Ja, matt är den ju i alla fall. Ingen snack om saken. Jag hade nog inte behövt ta i det ljusa, det kommer bli för ljust, men det spelar ingen roll, den kanske oxiderar lite. De flesta matta foundations, tinted moisturizers etc. blir lite mörkare, för att när en foundation torkar ner och blir matt, då ser den lite mörkare ut än vid ordinarie applikation.
Okej, jag kan verkligen se varför den här har blivit så populär. Jag har sett att den är överallt, men jag har inte hunnit se så mycket recensioner på grund av att jag har varit iväg. Den är verkligen matt, men den känns inte torr. Den ser lite torr ut på några ställen. Till exempel så är jag extremt torr runt läpparna efter flygtiden här då, väldigt nyligen. Så där är jag extremt torr. Och sen så är jag lite torr på lite andra ställen, typ här. Jag gissar att jag är väldigt torr längst upp här. Det är ett konstigt ställe att vara torr, för att jag har fått som mest sol uppe i mitt hårfäste liksom. Men utöver det så ser jag faktiskt bara matt men ganska fräsch ut. De flesta färgade dagkrämerna på marknaden är väldigt väldigt lystergivande, så att jag tror att det här kommer bli en fantastisk produkt i sommar. Och jag tror att det här kommer bli en otroligt populär produkt, vilket det verkligen redan har blivit, bland någon som har lite mer kombination normal oljig hud. För den är verkligen matt, men jag tycker inte att den känns matt. Den ser då lite matt, alltså lite dåligt matt om man ska säga, precis här runt munnen, lite grann på min näsa, men typ på hela kinderna och här i pannan och så ser det fint ut. Så jag måste säga, på min torra hud som verkligen är då otroligt torr nu, så ser den ändå fin ut, och jag tror att det här kan bli ett vinnande koncept för många av er. Jag ska definitivt testa när min hud har återhämtat sig lite grann efter resan, och framförallt nu när solen börjar titta fram, förhoppningsvis i lite senare. Jag kan säga att jag hade inte behövt blanda i det ljusa, den har inte oxiderat någonting, utan den här hade nog passat bra på mig just nu, 04 Light Neutral, när jag har varit i paradiset en sväng. Men det kommer se bra ut när allting är på, så ljus är den liksom inte. It's really pretty. Jag tycker verkligen om den, och då, det säger jag inte helt lätt, för att jag är ju inte pro matt jättemycket, men det som vinner över mig är att den inte känns matt. Jag kände mig inte torr och stram överhuvudtaget, trots att jag då kan se lite torr ut på några ställen så här. Oh, färgvalet på den här hörni. Bare Minerals har släppt en ny concealer. Och den här ska tydligen vara så sjukt bra. Och när jag skulle välja färger nu, det var svårt ska jag säga, det var riktigt svårt. Men jag valde Fair Vanilla. Den ser ut som lilla tuben. Det här är deras Complexion Rescue Brightening Concealer. Det här är Fair Vanilla. Och jag valde som sagt den färgen i hopp om att det skulle funka nu, även när jag var lite solkysst. Åh. Jag åt lite concealer. Pro tip, ät inte eran concealer hörni. Vi ska se här om, ja, den är nog kanske, den hade nog kanske varit bra om jag lägger lite här, bara för att jämna ut färgen lite. Ja, den är ganska gul kan jag säga. Oj. Den hade nog varit bra om jag inte hade blandat i den ljusaste. Det ser ut som att jag tog mycket nu, men jag tycker inte att det är så mycket. Ta en sån här liten svamp. Gluttar av lite. Oj, vad lätt den bländade ut. Jag tänkte att det eventuellt skulle hjälpa lite på de här lite. Det gjorde det. På de här lite torrare områdena som näsan, runt munnen och så. Lägger man då på en lite återfuktande concealer liksom precis där. Ah. Så brukar det bli lite bättre. På näsan hjälper det inte ska jag säga. Älskar den här lilla svampen hur bra storlek som helst. Om ni är en person som inte använder foundation utan bara concealer, då tycker jag verkligen att ni ska titta på de här svamparna. Hur bra storlek som helst, inte sådär löjligt små. Beautyblender har några små, men de är liksom så små att man kan inte hålla i dem ordentligt. Det kan man definitivt med den här. Jag behöver nog öppna min setting spray lite. Det här är en setting spray. Det här är alltså Smashbox Photo Finish Endurance Breathable Setting Spray, och den är alkoholfri och har den här silkscreen complexionen som även, den här gillar jag jättemycket. Nu ska vi se här. Jag gissar att det här är deras nya setting spray. Nu ska vi se här. Hallå? Jo, men de släppte ju då den här Photo Finish Revitalize för ett tag sedan, och den älskar jag. Den var med i mina årsfavoriter bland annat. Men det här är alltså mer av en setting spray. Det här är en 8-in-1 primer essence. Jag ska bara ta lite på ansiktet och se om det hjälper mig att återfukta lite. Mm. Inte jättefin mist. Alltså den är lite, jag måste bara känna. Den här är finare väl? Den här är finare liksom. Ser ni skillnaden? Den här är liksom, shht. Medans den nya är mer, ja, kanske. Den här kanske bara behövde komma igång ändå. Mm. Nu är det mycket här. Nu ska vi se, det bländar jag med den
stora och se om vi kan få basen flawless. Pratar mer om settingsprayen lite senare. Men alltså basen ser faktiskt väldigt, väldigt fin ut. Den är väldigt, väldigt matt och det är jag väldigt ovan att se mig själv. Men det viktiga är ju den här basen. Jag vet inte om jag älskar Bare Minerals concealer. Kanske är det så att den här återfuktande formulan Complexion Rescue och Blur Tinten inte är perfekt ihop. Den är inte så fina ihop som jag hade hoppats att de skulle vara. Fan, jag är torr här på läppen alltså. Jag får väl vara det. Snälla, jag ser torr ut även med olja på ansiktet liksom. Nej men, fin bas. Definitivt. Och som sagt, jag tror, även om jag är lite för torr för NYX Blur grejen. Och det är jag just nu. Men jag tror verkligen att det finns ett tillfälle där jag kommer att älska den här. Och jag ser jättemycket fram emot när jag är mindre torr. Och jätteglad för alla som har väntat på en färgad dagkräm som är... mattare igen. Alla älskar ju inte lysten liksom. Nu går vi vidare. Det här då är det så många av er som skrev till mig. Jag köpte kittet. Det här är från märket Mio. Alltså M-I-Y-O. Och det är ett nytt märke för mig. Det här är deras Instashade Wet Contouring Collection. Och i den här kollektionen så är det en bronzer, ett rouge och en highlighter. Och the amount av människor som säger att det här är en Charlotte Tilbury dupe. Om det är sant, då har vi liksom... De här var så billiga. Ah, jävlar. Vi ska se här. Instashape i Sweet Brownie heter den. Instashape i Vanilla Milkshake, eller Vanilla Milkshake, ja. Highlighter då. Och... Instashape Cotton Candy i Cream Blush. Det fanns flera varianter, tror jag. Men jag tog exakt de färgerna som ni skrev att jag skulle testa. Ni var säkert 100 pers som skrev detta under tiden jag var i Thailand. Så någonting måste ha gått viralt. Det kommer dock i en sån här liten tub så jag tar ut... Vet inte fan, jag tar ut lite på handen. Jag börjar då såklart med bronsen. Jag gör så här, okej. Okay. Den här färgen är inte en exakt dupe på Charlotte Tilbury. Formulan dock är jävligt lik. Undrar om det här, är det här någonting som har gått viralt? Kommer du göra det nu i frågan? Är det här någonting som har gått viralt medan jag har varit borta? Har ni sett mycket av den här? Det måste vara någonting. Eller så måste det vara någon väldigt specifik influencer som har lagt upp någonting. Formulan är otroligt lik Charlotte Tilbury. Alltså nu pratar vi otroligt lik. Absolut inte en ren dupe. Den här bronzer då, alltså mot Contour Wonder från Charlotte Tilbury. Men jag har testat typ alla dupes som har gått viralt sedan Charlotte Tilbury släppte sina ones. De gick viralt. Och det här är nog det närmaste jag har kommit. Damn, säger jag bara. Jag kommer köra rougen. Oj, vilken fin färg på mig. Jag kommer köra rougen och cream highlighten samtidigt. Kanske till och med blandar ihop dem. Oh, den här är lik spotlight alltså. Okej, jag får ta betydligt mindre. Okej, jag tar så här lite bara. Jag börjar med highlighten. Oh. Oj, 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 oj. Lite mer fläckig kan vara den matta basen. Kom jag på. För att jag har testat spotlight. Alltså som är highlighter wonder då. Över en mattare bas. Då blir de lite fläckigare. Vi ska se. Oj, vad fin. Oj, oj, oj. De här kommer sälja slut. Aldrig hört talas om det här märket innan. Är det ett nytt märke? Det är inte ett kändismärke va? Det var så billigt. Jag hade nog antagligen aldrig gått in och tittat ens om... alltså jag vet inte, det drog inte min... Liksom... Ja, det drog inte min fokus himla mycket förrän ni var så många som skrev. Nu lägg av. Vi kör rouget också då. Det finns en del saker som jag liksom inte slänger mig så himla ofta. Speciellt inte när vi pratar dupes för så virala produkter som Charlotte Tilbury är. Men alltså sjukt fina. Och wow, och så billiga.
Och jag tycker definitivt att om ni har varit sugna på Charlotte Tilbury Onesen, så tycker jag definitivt att ni ska titta på de här innan. Det är 15 ml, de är lite annorlunda. Jag föredrar att inte är den här lilla svampformulan eller svampapplikatorn. Och min hud nu ser, wow, vad jag kommer använda de här. Och wow, vad glad jag är att jag fick testa de här. Så glad att ni taggade mig i, eller att ni skickade de här till mig så himla mycket. Ändå spänd att se, jag ska se om jag kan gå igenom mina taggar och se om jag kan ta reda på vem det var som har fått dem att gå viralt. Men här, åker kartonger hörni. Hejdå, hejdå, hejdå. Sigma är ju, som jag pratade om tidigare, ett otroligt trevligt borstmärke. Men de har också smink. Och tidigare i, nej det blev ju förra året då, 2022, så gick den här lite, kanske inte viralt, men den blev otroligt omtalad. Det här är nämligen deras Soft Focus Setting Powder. Jag har den här färgen Vanilla Bean. Och jag tänkte att jag skulle testa det. Nu vill jag dock säga att det här blir ju då inte ett så bra tillfälle att testa ett setting powder. För att nu ska vi se här. För att jag är ju så jävla matt liksom. Finns ju inte så mycket att sätta. Men jag ska se hur den känns under underögonen. För där har jag ju ändå en återfuktande concealer. Jag vill se hur färgen ser ut också. Jag föredrar nästan alltid att applicera, vad heter det? Att applicera underögonpuder med en powder puff. Det kommer jag göra även idag. Det här är Lykos variant. Den är trevlig, den är lite liten. Jag gillar den lite större, min favorit är Elo Cosmetics variant, men den är i smutstvätten. Oh wow, ser ni vad fin uppljusande effekten hade på mig. Färgen är för övrigt en perfekt match för mig. Det är en semi matt finish. Den är inte jättematt, men det är inget glitter, inget skimmer. Jävlar, jag gillar den här matta looken ändå. Fräscht är det. Titta vad fint. Jag kan som sagt inte säga dö mycket om ett setting powder, men verkligen lovande. Väldigt finmalet, lätt att applicera, fin färg, gillar verkligen förpackningen, väldigt snygg och slik liksom. Och det ser ju väldigt fint ut under ögonen. I really like that. Jag ska hoppa tillbaka bara till Elo Cosmetics paletten och en liten pensel från det här kittet. Och bara lägga lite i inre och yttre delen under ögat och avsluta med mascara där. Så att det wraps together. Oh, wow, jag kände mig så himla fin hörni. Alltså, wow, I still got it. Elo Cosmetics släppte då i samband med Blomma två stycken nya crayons. De har ju två stycken typer av crayons. Alla deras pennor är godkända både på ögon, kinder, läppar, allt sånt. Men det här är de som är typ egentligen med framtagna för läppar. Och jag tänkte att jag skulle använda den som heter Nougat. Nougat, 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 Nougat. Skitsamma. Den ser fin ut. Jag hoppas att den ska matcha till det här. Vi ska se. Och sen, yeah. Det tror jag. Låt mig bara applicera då. De ser alltså ut så här. Och crayonsen från Elo Cosmetics är, chef's kiss. Varför tycker jag då så mycket om Elo Cosmetics pennor? Jo, för att de har en väldigt krämig och pigmenterad formula. Som sedan när man ger den lite tid, bara en liten sekund liksom, så torkar den ner helt. Så att den liksom lämnar typ mer eller mindre ingen transfer. Nej. Alltså jättelite kanske. Men de är kanske inte transferproof, men de sitter otroligt bra. Och sen så kommer jag att applicera en, de här vinylläpparna ifrån Maybelline har jag pratat om några gånger på kanalen. Men jag tycker de är jättefina. Och de har släppt 5 stycken nya färger. Och jag köpte då hem, jag hoppas att den här ska vara bra. Den här är ganska ljus. Den här heter Charmed. Som jag lägger här i mitten idag. Jag älskar för att jag helt snurrade till det nu. Jag använde färgen Charmed och det var den jag skulle ta fram och säga att det här är min favorit utav de tidigare färgerna. Den nya färgen som jag skulle testa idag är Peachy. Och jag lägger lite här. Den är väldigt, väldigt lik. Se nu, det var därför jag blandade ihop dem. Och det är 15 och Charmed är 100. Spelar ingen roll. Formulamässigt så är
de här Maybelline vinylen, superfina. Sitter sjukt bra för att vara en glansig produkt. Jag hade tänkt att jag också, om jag hade velat lägga över läpppennorna, du vet, NYX har ju släppt nya läppoljor. Det här är NYX Fat Lip Drip Oil. Och det här är deras nya läppoljor. Jag har testat två färger. Jag fick en hemskickad, jag köpte en. Och nu när jag beställde så köpte jag också den genomskinliga. De här är sjukt trevliga. Vill ni ha en bra läppolja så är de här verkligen bra alternativ. Jag har gjort en reel och en TikTok lite om dem. Men så himla bra. Nu avslutar jag med lite setting spray på hela sminkningen. Alltså lägg ägg, jag känner mig så fin. Alltså wow, så himla fin. Det finns en del saker som är svinbra, en del saker som jag inte förväntade mig någonting annat av, en del saker som överraskar mig, en del saker som jag tror kommer bli nya favoriter, en del saker som är mediokra. Men det som verkligen sticker ut på det positiva är jag är löjligt imponerad utav mascaran. Jag förstår verkligen varför att den här har fått så mycket uppmärksamhet. Originalet Telescopic är ju en cult favorite liksom. Men jävlar vad jag tror att folk kommer tycka om den här. Jag gillar verkligen hur setting sprayen och så känns. Svårt att säga en riktig recension eftersom jag inte har testat långvarigheten. Men den känns bra, ingredienserna ser bra ut. Det där tror jag kommer bli en hit. Och sen är jag otroligt imponerad utav den här NYX Blur. Jag känner mig fortfarande inte torr eller stram och så. Jag ser lite torr ut över läpparna, lite grann på näsan. Det blev bättre dock med bronsen och det också, för jag la lite där. Och lite här uppe där jag tror att jag har fått som allra mest sol i Thailand. Med det sagt, för er som är normala till oljiga, någonstans däremellan, jag tror verkligen genuint att det här kan bli en ny favorit hos otroligt många. Och det som jag tror kommer sälja slut efter den här videon, för att de var så billiga och de är extremt fina, det är de här. Det här är alltså Mio, alltså M-I-Y-O. Jag har länkat alla produkter här nere för givetvis Instashape. Och de säljs separata och tillsammans, och de är så billiga. Och det är... Det finns mycket mer. LO Cosmetics paletten är helt fantastiskt fin. Läppprodukterna är helt fantastiskt fina. Borstkittet tycker jag är bra. Vill ni ha ett bra och billigt borstkitt till ögonen så tycker jag absolut att det är ett bra alternativ. Jag kan också säga att Hiccups penslar är fantastiska om ni vill kika på dem. Jag såg som sagt att de fanns där också. Men Lyko har Club Week på 20% upp på större delen av sitt sortiment. Det finns så mycket grejer där. Jag har så mycket Lyko-video på min kanal om ni är sugna på mer tips och så vidare. Vad ni gillar från Lyko, vad jag gillar från Lyko, vad vi alla gillar från Lyko, vem gillar inte Lyko? Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Lämna jättegärna en kommentar här nedanför så blir jag superglad. Så syns vi igen snart.